Hej allihopa, välkomna tillbaka till sista videon idag, på den här dagen. Ja, för jag ska gå och sova nu, snart. Ja, så det här blir en godnattvideo till er allihopa. Och ja, godnatt allihopa och sov gott, så ses vi imorgon, då blir det en ny video. Ja, för, ja. Och tack för att det är nya, det är en till som har följt med på YouTube, och det är kul faktiskt. Ja. Då så, godnatt allihopa och sov gott och ses vi väl imorgon och jag hoppas att ni vill kolla. Ja, och ja, godnatt och sov gott och så hoppas jag att vi ses igen. Ja, ni är bra. Hej då!